Jag hade egen lägenhet då. Min första egna lägenhet. Och vi hade varit, och jag och två vänner hade varit och hämtat en tia i stan. Och åkte hem till mig. Och sen rätt vad det är, jag kommer inte ihåg någonting, men sen vaknade jag upp på golvet. Klockan var kanske 4. Och bara, jag hör det dunka så här, dunk, dunk, dunk. Fan, det som händer? Bara, titta om, jag gjorde på bottenvåningen. Då står mina två vänner på min balkong på bottenplan och dunkar på rutan och bara helt så här uppstissade och bara pekar. Och jag bara, sen ska jag gå bort dit och öppna dörren. Då hör jag bara så här, ripplingar på. Tänkte att någonting är det som har hänt, så jag måste på något sätt dölja att vi har haft en pundafest för att ta bärsen. Och går ut genom nyckelhålet. Och då ser jag att det står 4 ambulansmän där utanför. Så jag bara, fan är det här? Så jag bara, okej, samla mod. Och så bara öppnar jag och bara, hej! De bara, hej, du som är Mikael Hägglund. Så jag bara, ja. Bara, hur mår du så här? Jag bara, det är bra. Okej, de bara, vi har fått ett samtal om att det inte är så bra. Yeah.
typ jag nu så här. Det är allt lugnt eller? Jag bara druckit bärs i huvudet som helst. Är det okej att vi kollar ditt blodtryck? Jag bara, absolut. Så jag fram handen sätter på sådana här så de kollar blodtrycket med. De bara, om du har rätt att ett blodtryck. Men jag så här, gå och vila nu. Drick ingen bärs utan gå och vila liksom. Gå och sov. Och så ringer du ifall det ska vara någonting. Jag bara, absolut, då. Tack för att ni kom liksom så här. Stäng dörren och bara, fan är det som har hänt? Fan är det som har hänt? Thank you.
ganska chockad. Så en av mina vänner hade ju satt sig på mig, liksom tryckt ner på backen för att jag började skaka och hjärtblodet. Och fått igång mig, örfilat mig och så hade jag fått bort igen. Så han fortsatte medan den andra hade ringt. Efter två då satt jag två högerbuss. Och de hörde att jag fick väl lite kontakt med. Sen hörde man att ambulansen kom. De hade en massa grejer i lägenheten så jag trodde visst inte att de skulle komma. Så tog grejerna, sprang runt och sen ställde sig på min baksida och dunkade det jag skulle komma till. Så att, ja, han räddade livet för mig. Det är så att 13 vänner runt omkring mig har gått bort genom åren genom beroendesjukdomen. Det kunde aldrig avskräcka mig. Mm. Att jag själv har överdoserat, liksom, ja, det har jag heller aldrig avskräckt mig. Min familj, mina vänner, mina barn, inga av dem har kunnat fått mig att ändra mig. Den enda som kunde göra det, det var hon. Och hennes enorma kärlek till mig och min kärlek till henne som fick mig liksom att lägga mig pladask och bara, jag vill inte förlora hela vad som helst. När jag tittar tillbaka på det nu så jag tänker inte på det här som jag suttit och pratat om nu. Jag tänker inte så mycket på det. Jag tänker på alla våra fina stunder, all kärlek som fanns där och alla våra minnen, och jag blir glad när jag tänker på det. Till folk för att tala om hur fula och äckliga de var, hur mycket hon hatade dem, hur hennes högsta önskan var att de skulle dö. Och då la hon på och så ringde man nästa samtal. Och det här var ju som sagt min pappas familj, det här var till omgivningen, till vänner och bekanta, så att jag hann ju alltid vetat hur sjuk hon är. Men sen när det här, just den här sjukdomsveckan kan ha gått över och hon faller ner i ett lugn igen. Det är där folk skärmas av henne. Jag vet inte hur hon gjorde, men hon
kunde skämta bort det och skratta bort det och bara, gud, jag vet att jag fick mig sina knäpp. Det är ju som att jag går utanför mig själv. Jag vet ju inte vem som kommer in och tar över min kropp när det blir så här. Men det där är ju inte jag. Syskon. Och min lillebror, han var ju ungefär bara 1 år. Och min lilla syster var väl 3 år. Och då skulle du ta hand om honom? Eller? Och ja. Du var i bara... Du var inte gammal. Nej. Nej. Ja. Nej, jag var inte det. Thank you.
själv hemma med mina syskon. Så bor vi bland hos pappa som har träffat någon ny. Och sen är vi tillbaka hos mamma. Och det är den perioden är jätterörig att minnas. Men jag vet att det är där alla de här oroskänslorna börjar i kroppen. Och jag känner att det är något fel med det här drickandet med alkohol liksom. Jag skämdes ju enormt. Och när hon började försvinna ut på kvällarna och så. Man hade ju inte mobiler på den tiden. Så man hade ju sin hemtelefon. Så när det ringde på den och någon sökte mamma. Då sa jag alltid så här. Men hon är i duschen. Hon ligger i badet. Hon är ute och handlar. Nej, jag blev ju hennes försvarsadvokat. Och jag skyddade ju alltid henne. Så att jag berättade inte för någon. Varför inte heller, förutom att man skäms ihjäl, så gillade jag den här bilden som andra människor hade utifrån min mamma. Att hon alltid var rolig, alltid skojfrisk och check. Och då fick jag liksom ha kvar den bilden av henne någonstans. Om man inte outade henne. Så ytan var alltid perfekt. Men det var ju inombords allt var rörigt. Det kunde vara tillfällen där jag inte hade sovit på hela natten. Eller på ett par nätter. Ibland var mamma borta i 2 dygn. Mm. Och då vet jag att jag satt i fönstret och kollade och kollade. Och jag kollade så fort det kom en taxibil eller om det kom en buss. Och jag tänkte så här, kan hon komma hem nu? Kan hon komma hem nu?
mamma var borta så här 2 dygn. Vad sa hon när hon kom hem? Alltså, för ni var inte gamla. Nej. Nej, då hade hon ju ofta ångest. Mm. Väldigt mycket ångest. Och grät och hade också de mest konstiga historier från när hon varit borta. Allt från att till att hon har varit kidnappad till att hon har varit nedslagen och varit medvetslös när buske i 2 dygn till... Det var så sjuka förklaringar konstant varför hon hade varit borta. Och sen så när hon hade gråtit över det ett tag, då var det så här, nej men åk vi inte NK och shoppa lite fina kläder och ta en fika på stan och så. Så att vi skulle ju alltid köpas. Och gång på gång på gång på gång på gång så vill man ju hoppas att sina föräldrar inte ljuger. Och hoppet finns ju alltid kvar när man är liten. If I ever let you go, thank you.
därifrån så har jag absolut fått hjälp liksom. Och det jag skulle säga att den hjälpen många gånger har lärt mig, det är att man inte skuldbelägger sig själv. Att det inte är mitt fel om någon annan dricker. Framförallt. Men skulle jag säga att jag är fri från medberoende idag, så nej, det tror jag aldrig att jag kommer bli helt. Men jag är fruktansvärt medveten om det. Tjena, tjena. Fan, du, det har gått bra idag. Jag tittar, vad har gått bra? Så, ja, fan, alla kan ha lite otur. Och så räckte han bara fram en bunt. En sedelbunt. Och jag kollade på honom, han ganska kort. Såg trevlig ut. Så jag bara tog bunten och bara, okej, schysst liksom. Sen sa han inte så mycket mer, utan han bara gick därifrån. Lämna mig med den där sedelbunten. Så jag går ut, spelar, och det tar ju inte jättelång tid innan allting är borta igen liksom. Yeah.
Men den här skulden i alla fall, det började bli läbbigare och läbbigare, och de började faktiskt göra, de gjorde ett hembesök utanför mitt hem då de blev hotfulla, och då blev jag rädd, jätterädd, och de började även nämna personer som jag hade nära adresser och liksom frågade trivs de bra där de bor och såna här saker, och då började jag inse så här, fan, nu har mitt spelande fått såna konsekvenser så att jag utsätter andra för fara, liksom, vad håller jag på med liksom. Men sen var det vid ett tillfälle då jag väntade på några kompisar som skulle komma hem till mig, och de skulle komma hem och vi skulle röka lite gräs, spela tv-spel, laga middag, ha det jättemysigt. Så att jag ringer dem, och så vet jag så här, jag ringer dem, ber och kollar var de är någonstans, som säger att de är på väg hem till mig. Så att jag sätter upp, låser upp dörren, och sen så går jag in och duschar. Och när jag står i duschen och ska ta mig ur och står och torkar mig, så hör jag hur en dörr öppnas. Men badrumsdörren är ju stängd. Men jag hör hur min ytterdörr öppnas, och sen så hör jag också hur någon låser den inifrån. Och redan där så vet jag att det är inte mina kompisar. Och den vetskapen, när jag är egentligen en livrädd kille och inser att jag är skyldig pengar till några som inte är så trevliga, och de är mest troligt min lilla lägenhet just nu. Två veckor på det, eller en vecka eller någonting, annars kommer det hända någonting väldigt obehagligt.
hur det funkar var också att efter att de lämnade, så det enda jag kände till viss del var så här, gud vad skönt att inte mina kompisar kommit. De kommer snart komma. Jag kommer inte behöva känna det här. Då kan jag gå in i min lilla bubbla igen. Så att de kom ju strax efteråt. Och då bara på med en mask. Tjena grabbar, kul att ni kom. Sätter oss ner, kör våran grej. Och jag berättar inte för dem såklart. Och när de hade gått så låg jag och tänkte så här, nu måste jag lösa det här. Det här var det hemskaste. Vad håller jag på med? Allt kring de här den här lånehajen eller liksom det gänget som låg bakom. Det var det mest ohanterliga som hade hänt på ett sätt i hela mitt liv.
en framgångsrik, duktig, vettig, smart person i så många andra avseenden. Men att det där, jag vill inte sluta spela, för jag vet att jag är duktig, att det är så starkt så att jag liksom återvänder hela tiden. Livet höll på att gå sönder när det egentligen såg väldigt bra ut. Och då bad jag om hjälp, och då bad jag faktiskt om hjälp till en person som hade gått i en 12-stegsgemenskap. Och som jag hade sett fått ett helt annat liv. Var lugn, var balanserad och faktiskt verkade lycklig liksom. Jag ringde det där samtalet och bad om hjälp för första gången på riktigt liksom. Och sa till en egentligen annan beroende att snälla hjälp mig, jag orkar inte det här. Det är första gången i hela mitt liv egentligen som jag har gjort det.
och just den här perioden är ju, alltså den är ju snurrig alltså. Så jag känner ju lite, jag känner mig snurrig när jag pratar om det, för att den är, gud, jag har inga tidsbegrepp liksom. Jag tänker bara på liksom alla de här orden hon har kallat mig liksom, och den här jävla ångesten som jag har känt. Alltså i princip varje dag, alltså sen jag var 9 år. Just från att liksom ha flyttat från, alltså förlora sina föräldrar, kommer dit, hon börjar dricka, det blir mathets, jag blir kallad fula namn liksom, totalt nedtryckt. Så att jag har bara försökt överleva. Det här med all mathets som var hemma gjorde att jag började drömma om mat. Jag tänkte så att när jag flyttar hemifrån, då ska jag äta allt jag vill. Då ska jag liksom, jag fantiserade om så här tårtor och allt liksom. Så när jag blir stor, då ska jag liksom äta. Så jag kommer ihåg att jag började jättetidigt med att fantisera om mat liksom. Ja, alltså jag vägde ju så 120 kilo till slut. Jättestor och liksom... men det jag gillade, det var hemma. Och när jag hade flyttat därifrån och liksom... min lägenhet. Jag kunde stänga in mig flera dagar och bara äta liksom. Men jag fattade ju inte då. Jag fattade inte ens att jag vägde så mycket liksom. Jag kollar på bilden och liksom, herregud. Thank you.
liksom, så blev det konstigt framförallt på helgerna. Och hon började flika in små kommentarer och det var väldigt mycket vikt och utseendefixering kring mig. Så det första hon gjorde i princip när vi flyttade dit, det var att hon skulle banta ner mig. Och hon tyckte att jag var för rund. Och jag var väl en helt vanlig nioåring. Jag var inte liksom varken tjock eller små, alltså barnhull, eller vad säger man? Ganska stark så här, vilja och inre röst, men jag har inte vetat, jag har kanaliserat den på fel sätt liksom. Det har blivit knas. Varit väldigt vilsen i mig själv. Så träffade ju jag helt plötsligt en sund människa, en kille. Och hela min tillvaro blev helt lugn. Och då var jag 29. Och jag fattade ingenting. Jag bara, gud, vad är det som händer liksom? Jag kunde ju från något gott liksom upp och ner, upp och ner, upp och ner. Jag var liksom social fobi, jag var folkskygg, jag vågade inte träffa nya människor. Alltid var tvungen att dricka när jag skulle träffa någon liksom så. Och så träffade jag honom, han var ju hel lille människa. Alltså så lugn och trygg som en riktig klippa alltså. Och då började jag få panikångest. När allting blev lugnt liksom. Aldrig får bra. Men då fattade jag ju inte, alltså då fattade jag inte liksom att det kommer ju kappen någon gång liksom, att det blev lugnt, det blev för lugnt helt enkelt, och sen började min kropp reagera. Så då började det ganska jobbiga, det var som att jag blev helt kastad i backen alltså. Så jag blev ju deprimerad i början av förhållandet. Jag var jätte upp och ner alltså. Det var, jag kunde vara, jag hade svackor i flera veckor, jag var låg och kände ingen lycka och ingenting. Och även fast jag hade liksom, och folk sa så här, men du ska ju vara så tacksam nu och du har ju en bra kille och sådär. Men ja, alltså jag var ju helt, helt förstörd. Helt förstörd som människa. Och jag hade ju aldrig någonsin fått vila egentligen. Inte vila, bara kaos och trauma hela mitt liv, tills jag träffade honom. Så det var väl min bearbetning som började där.